Hej, välkomna till en ny video. Jag går i väntanstider på nya husbil och under tiden så har jag ägnat mot lite förberedelser. Och idag tänkte jag skulle gå igen lite grann vilken lösning jag kommit fram till att jag ska använda när det gäller wifi i husbilen. Så att jag har den här antennen och en router och jag tänkte vi skulle packa upp de här tillsammans och naturligtvis testa hur det fungerar lite grann i praktiken. Så häng med! I min förra husbil som var en Kabe Van så monterade jag en router från Teltonika, en RUT 950. Och då blev jag rekommenderad att använda en Mimo puckantenn på taket som jag även monterade. Men den här lösningen fungerade aldrig riktigt bra tyckte jag. Jag fick sällan bra mottagning med den. Så därför var jag lite skeptisk till Teltonika och routers och så vidare. Men efter det så har jag läst på betydligt mer. Och framförallt gått igenom en hel del intryck från andra användare gällande både routers och antenner. Min nästa husbil blir en Hymer MLT Crossover som jag för övrigt fick det glädjande beskedet i fredags att den förmodligen blir färdigbyggd redan nästa vecka. Eftersom det fungerar lite så där med den förra så var tanken den här gången att jag kanske skulle prova en portabel router istället och då tittar jag på den nya Netgear M6 som är en 5G router. Den har Wi-Fi 6E, den har en Ethernet-port, den har två antennkontakter men det är TS9 så de är väldigt små och inte speciellt tillförlitliga. Den är laddbar med ett inbyggt batteri vilket innebär att jag då skulle kunna flytta den dit där jag har bäst mottagning för tillfället. Den är hiskeligt dyr tycker jag för att vara en portabel router, 11 190 kronor. En annan nackdel är att för att få full prestanda så behöver man ta ur batteriet i den och sen har den ipluggad på en USB-kontakt. Och enda alternativet att den ska gå upp i maxläge är att batteriet är urplockat. Så att det skulle bli en ganska bökig lösning. Dessutom har jag fått en hel del rapporter från andra användare att den inte fungerar speciellt bra vad det gäller wifi. Så att då hoppar jag över det alternativet. Så jag gick tillbaks till ett alternativ med Teltonika ändå och då började jag titta på de vanligaste modellerna av Teltonika som används och efter att ha gått igenom lite grann så har jag förstått att processorn är en väldigt viktig del i vilken prestanda du får när det gäller en mobil router och sen finns det även en hel del skillnader mellan de olika Teltonika modellerna som kan vara lite svårt att överblicka. Jag tänkte därför gå igenom de vanligaste modellerna nu som antingen köps enskilt eller som brukar ingå i diverse paket med där det är en antenn hoppackad med en router eller till och med ett abonnemang. En av de vanligaste är RUT 240. Det är en 4G-router som klarar upp till hastighet kategori 4. Den har Wi-Fi 2,4 med en antenn och två Ethernet-portar. 64 MB RAM, 16 MB flash. Man kan koppla in två externa antenner och det finns plats för ett SIM-kort och har en processor på 400 MHz. Den kostar ungefär 2000 kronor. Nästa alternativ är RUT 360 som har lite bättre hastighet på
4G, den klarar kategori 6, vilket normalt sett är den högsta nivån på 4G-nät i Sverige. Den har två wifi-antenner istället för en. Den har dubbelt så mycket RAM-minne som 240. Och den har även en snabbare processor på 650 MHz. Och det skiljer 500 kronor. Så att tittar man på 4G så tycker jag definitivt den är ett vettigare alternativ än 240. Den är även mer solitt byggd med ett helt aluminiumchassi där 240 är en blandning av aluminium och plast. Nästa alternativ är RUT 950 som är den jag hade i min förra bil. Den har också LTE kategori 4, vilket är lite om man ska få bra hastigheter på 4G. Den har fyra Ethernet-portar. Den har samma minne som 360 och den stora skillnaden är att den har två inbyggda simkortsplatser, vilket innebär att man kan ha två abonnemang som routern växlar mellan, och det är även smidigt om man vill stoppa i ett extra kontantkort utomlands så behöver man inte plocka ur det vanliga. Den har däremot en processor som ligger på 550 MHz, så det är mitt emellan 240 och 360. Och den kostar 3000 kronor. Nästa alternativ och det som jag har fastnat för är den nya RUT X50. Den klarar LTE-kategori upp till 20, men den stora skillnaden är att det även är en 5G-router. Nu har man kanske inte jättestor nytta av 5G idag, men jag tycker att prisskillnaden och de övriga egenskaperna på routern motiverar att ändå välja en 5G-router, eftersom jag ändå ska montera en ganska dyr antenn och bekosta installation och så vidare. Så känns det bra att ha en framtidssäkrad lösning. Den har dessutom wifi med både 2,4 och 5 GHz band. Den har fem portar där en kan användas för extern access. Inte så aktuellt vad det gäller husbilsbruk. Den har hela 256 MB RAM och 256 MB flash. Så det finns alltså möjlighet till betydligt mer avancerad programvara i den. Den har även fyra antennkontakter och det är framförallt vid 5G som man har användning av det. Den har även den plats för två SIM-kort och den stora skillnaden som jag tycker är att den har en riktigt kraftfull processor, en 717 MHz fyrkärnig processor. Den har även en USB-ingång som man kan koppla in en extern hårddisk eller skriva eller någonting annat, och den har även en inbyggd GPS. Den kostar 7000. Vilket jag tycker ändå är ett rimligt pris med tanke på att det är 5G och en extremt välbyggd produkt. Vad det gäller val av antenn så har jag gått väldigt mycket på vad andra användare upplever att fungerar. Och den jag kommit fram till som ska vara ett bra alternativ är en antenn från Pointing. De har en Mimo-serie som finns i lite olika varianter beroende på hur många antennelement man ska ha. Så här gäller det verkligen att titta vilket alternativ som passar till just din router. I mitt fall så fastnar jag för den som heter 314. Och 14 innebär att den har fyra stycken antennelement med fyra stycken kontakter. Och eftersom min router har fyra antenningångar så var det självklart var. Den har även en inbyggd GPS-antenn som då hamnar utanför bilen. Det finns även ett alternativ som heter 317 som även har inbyggda wifi-antenner. Men då får man ju den största wifi-effekten utanför bilen om man skulle ha det. I mitt fall så kommer jag använda de som är inuti bilen. Sen efter att läs på lite mer så ska man inte köpa en sån som har mer antennelement än vad man behöver. Så att köpa en 317 med inbyggda wifi-antenner för att vara framtidssäkrad var inget bra alternativ. Det ska vara bara så många antenner som man verkligen behöver så de kan jobba fritt utan störningar.
Den här antennen klarar alla tänkbara frekvensband, vilket är väldigt viktigt att titta också, speciellt om man ska förbereda på 5G. Så den klarar från 410 MHz upp till de nya 5G-banden som går upp till 3,8 GHz. Och den har, för att vara en sån här typ av rundstrålande antenn, en väldigt bra förstärkning på 6,2 dBi. Så att vi kommer att testa lite grann framöver här i videon hur bra den verkligen funkar. Men den stora testen blir naturligtvis senare när den sitter på bilen. Så där, då börjar vi packa upp routern från Teltonika. Så ska vi se vad som finns. Det är alltså en RUT X50. Som har plats för dubbla SIM-kort. Det är även nätverksuttag ifall man vill koppla in någonting utan wifi. Kan vara bra till exempel vid en Apple TV eller någonting, så att man får ett stabilare mottagning. Man kan även koppla in ett externt nätverk, men det är inte så aktuellt i husbilen. Vad som däremot är bra på den här tycker jag är att det är väldigt tydliga indikeringar. Man kan se vilket SIM-kort som är aktiverat. Man kan se om den använder 3G, 4G eller 5G. Man kan se signalstyrkan. Man kan se vilka wifi-kanaler som är aktiva. Så att väldigt lättillgänglig information. Och på andra sidan så har vi alla antennkontakter. Där det är 4 stycken kontakter för GSM-antenn. Sen är det en för GPS och 2 stycken för wifi. Det finns även en USB-kontakt ifall man skulle vilja koppla in en hårddisk eller någonting annat med filmer och sånt, så kan man streama det från den här via en mediaspelare. Väldigt solid byggd, aluminium, kvalitetsprodukt. Det finns lite olika sätt att montera den. Jag tänker nog montera den på en DIN-skena. Men det är lite svårt eftersom jag inte har någon bil än, så jag vet inte riktigt hur det kommer att se ut. Då får man köpa till ett sånt här fäste som man skruvar fast här, och sen sätter man en DIN-skena på väggen, och då kan man enkelt ta bort den här när man behöver göra någonting. Det går även att köpa fästen som man sätter här, så kan man skruva den med ett par plastfästen direkt i en skåp eller någonting annat. Så det är själva routern. Vi ska se vad som är det med. En bruksanvisning om man har tråkigt, men den kan vara ganska bra för det finns väldigt mycket funktioner i den här. Vi har lite antenner. Det här är mobilantenner, 4 stycken. Så att om man inte vill använda en extern takantenn, så kan man koppla in de här 4 antennerna och ta emot GSM-signalerna via dem. Sen är det 2 stycken wifi-antenner med, som man kopplar in och placerar i bilen. Det ska vara en magnetfot på de här. Annars kan man ju sätta fast dem med lite dubbelhäftad tejp eller cardboardband. Det är 2 sådana som följer med. Eftersom den har GPS så följer jag även med en GPS-antenn. Och så följer det med en 230 volts nätadapter för att strömförsörja den. När man ska ha den i husbil och vill köra den på 12 volt så följer det inte med någonting från början, utan då får man köpa till en separat adapterkabel för det. Så man pluggar in i routern, och sen är det 4 stycken skruvkopplingar. Plus och minus, men sen är det även en in- och en utgång på den här. Och då kan man till exempel koppla in ett larm eller någonting annat, så kan man skicka en insignal i routern, och så ber man den skicka ett mejl eller ett sms när det händer någonting. Eller om man vill använda åt andra hållet, så kan man via ett kommando till routern få ut en signal här, som man vet relä till exempel kan slå till eller från värmen i husbilen på distans. Det följer även med 2 stycken SIM-kortsadaptrar och en litet verktyg för att peta ut SIM-korten när man byter dem.
Så att förutom 12 volts adaptern då och lite fästen så är det en väldigt komplett leverans. Så att vi fortsätter väl med antennen så ska vi se hur den ser ut. Så där, då ska vi se antennen från Pointing. Ska vi se vad som finns i den här lådan. En antenn, vilket kanske inte var någon större överraskning. Som ni ser, en ganska rejäl pjäs och med ett rejält kablage till. Antennen går att montera på lite olika sätt. Man kan naturligtvis limma den på taket och sen finns det även möjlighet att köpa till och ett magnetfäste om det skulle vara intressant. Man kan även skruva den underifrån. Men det normala är att man tar ett hål i taket, limmar dit den och drar åt en skruv från undersidan. Om man vill så finns det även möjlighet att gå ut med kablarna åt sidan om man inte vill gå rakt ner i taket. Men en rejäl pjäs. Ett väldigt rejält kablage. 2 meter med färdiga kontakter. 4 stycken som är för GSM och sen är det även en GPS-antenn inbyggd den här för bästa mottagning. Och sen lite monteringstillbehör. Den här som sitter på är ju ganska kort att gå igenom taket på en husbil, så då tar man bort och skruvar på den här förlängningen istället. Och sen naturligtvis lite bruksanvisning också. Så att jag tänkte vi ska koppla in den här och se hur stor skillnaden gör. Så att jag plockar ihop lite grejer så syns vi om ett tag. Så där, jag tänkte vi skulle göra lite jämförande tester. Så att jag tänker koppla upp och testa hastigheten via min bärbara dator. Jag kommer dels testa genom att dela ut mitt mobilabonnemang via min iPhone och för över via Wi-Fi. Sen tänkte jag att vi ska testa den här routern dels med de här inbyggda antennerna och naturligtvis med den riktiga takantennen. Så ska vi se vad vi får för resultat. Jag har ingen aning. Det här är första gången jag packar upp den, så det ska bli spännande att se hur det kommer att fungera. Så att först och främst sätter vi 2 stycken SIM-kort i den här. Petar man ut den med den här lilla adaptern. Och en av de stora fördelarna här är att man kan ha 2 SIM-kort. Så att jag har ett abonnemang både på Telia och Telenor. Så att vi sätter in båda och det innebär ju att man kan använda det abonnemang som har bäst täckning för stunden eller där man kanske har mest med data kvar på det. Så att Telia i nummer 1 och Telenor i nummer 2. Och sen kopplar vi in de här 4 stycken GSM-antennerna som följer med. Skruvar helt enkelt dit dem. Allting som följer med är väldigt rejält och det är kanske inte så vanligt att den här typen av elektronik görs i Litauen. Men så är det. Och där ska den inte sitta. Där ska GSM-antennen sitta, eller GPS-antennen. Så där har vi en till och så den fjärde. Det är framförallt vid 5G som man har nytta av 4 antenner, för då kan faktiskt sändarna sända ut på 4 kanaler samtidigt. Och sen kopplar man in
wifi-antennerna. Är de mindre här nere. Fördelen är att det är rejäla skruvkontakter på allting. Så, antennerna på plats. Nätdelen klickar man på framsidan. Och när vi ändå håller på så sätter vi väl in GSM-antennen också. Ska vi se om vi kan få någon information från den så jag vet vart det är någonstans. Det är inte alltid man har koll på det. Sådär, då är den uppsatt så att jag tänkte ta ut den här på balkongen så att det ska bli lite realistiskt. Och det innebär även att jag kan placera den externa antennen sen utomhus. Så att jag sätter på ström på de här och sen ska vi se om vi kan logga in i det gränssnitt och ange koderna till respektive simkort och sparka liv i den här. Så vi syns med tag igen. Så där, då har jag placerat det på min inglasade balkong som får leka husbilsmiljö idag. Det är så nära jag kommer. Och det är spänning på, alla antenner inkopplade och jag tänkte vi börjar som referens att se vad jag får för hastigheter genom att dela ut mobiltelefonen som jag lagt bredvid här på samma ställe. Så att vi hoppar in i datorn och ser vad som händer. Börja och koppla upp oss på mobiltelefonen som referens och så börjar vi med Telias abonnemang och se vad vi får. Nu är inte det riktigt rättvist jämfört med router eftersom mobiltelefonen bara behöver skicka vidare här till en punkt. Den behöver inte jobba som router och dela ut en massa adresser, brandväggar och massa andra funktioner. Så att det är normalt att man får högre hastigheter på mobiltelefonen. Men vi ska använda som referens. Vi har 59 ner och 32 upp. Så där, då gör vi om samma test. Men den här gången är det Telenors abonnemang som jag använder i mobiltelefonen. Så ska vi se vad det skiljer i hastighet på de två och det är framförallt vi ska ha någonting att jämföra med sen mot routern också hur väl den fungerar. Så vi har 82 ner och 32 upp. Nu går vi istället över och testar med routern och då är det med de antennen som följer med routern som är ditsatta. Det här är alltså med de antenner som sitter på som följer med från routern från fabrik. Och då får vi en hastighet neråt på 46 och uppåt 15 vilket är sämre än via mobilen. Men det är väntat också i och med att det här är en router och den måste använda alla funktioner som är en router med brandvägg, dela ut adresser och sånt. Så att då provar vi och byta till Telenor. Och för att göra det så går man bara in i gränssnittet på routern. Och så finns det en mängd inställningar här men man kan gå in på nätverk, mobil och så välja simkort 2 som default sim. Och så spar vi det. Och så tar det ett tag och sen hoppar den över till simkort nummer 2. Så att då kör vi en ny mätning. Och nu är det alltså de antenner som följer med men det är Telenors simkort. Och då har vi en hastighet ner på 44. Och vi har en hastighet uppåt på 21.
Så där, då har jag placerat antennen på balkongen. Nu är det ju ett stort hus bakom antennen, så att det är ju inte optimalt. När man är ute med husbilen så har man ju förhoppningsvis mer fritt och runt omkring. Men antennen placerad utomhus och kontakterna iskruvade i routern. Så att vi provar och ser vad som händer med den här lösningen. Så då testar vi med den riktiga pointing-antennen och Telia. Ska vi se vad vi får med de inbyggda vanliga antennerna. Hade vi 4615. Nu får vi 71 ner och uppåt får vi en hastighet av 50, så ett väldigt bra resultat tycker jag. Så då kör vi samma mätning med den riktiga antennen och Telenor, och med de antennen som följde med hade vi en hastighet av 44 och 21 förut. Nu får vi 77 ner och upp får vi en hastighet som slutar på 30. Så att återigen ett bra resultat. Programvaran som sitter i routern har väldigt mycket möjligheter och kan kännas lite väl avancerad i början. Men allt är faktiskt ganska tydligt och man kan få ut all tänkbar information. Så att går vi in på första statussidan så kan vi till exempel se här att det är Telia som är uppkopplat, det är SIM-kort 1 och vi kan se antennstyrkan är uppe. Och sen en massa information om de olika wifi-frekvenserna med mera. Någonting som man kan, som är väldigt användbart, är att man kan ha en automatisk växling av SIM-kort. Och då kan man gå in och tala om när den ska byta SIM-kort. Antingen om signalen börjar bli svag på det ena, om man har kommit upp i en uppsatt datagräns när man vill att det byter till andra kort eller en del andra alternativ som ni ser här. Det som även är bra i programvaran är att om man undrar vad någonting är så finns det hjälptexter överallt. Det är bara att låta markören vila över alternativen så får man mer förklaringar. Och vi kan även gå in och titta på GPSen, så kan man se här vart bilen befinner sig om man har tappat bort den. Det finns även möjlighet att använda de här externa portarna. Och då går man in här, input, output. Så kan man dels se vad det är för status på ingången och så kan man även välja att slå till eller från utgången om man har någonting som man vill ha aktiverat där. Man kan även, om man går in på status, så kan man se förbrukad datamängd på de olika korten eller sammanlagt. Så att totalt sett finns det väldigt mycket möjligheter i routern att anpassa den och få ut all möjlig information. Det finns även ett RMS-system som man kan anmäla sig gratis på Teltonika. Då kommer man enkelt åt den på distans. Och då registrerar man bara sin enhet där och när den väl finns upplagd så kan man via vilken webbläsare som helst få information om routern. Så att här ser vi till exempel lite data, temperaturer, annat. Vi kan se vilket nätverk den är uppkopplad på. Vi kan se datamängden, vi kan se antennstyrkan. Det finns till och med möjlighet att nere gå in och se en aktiv vy av hur det ser ut på de olika portarna på routern. Och självklart kan man även gå in här och se vart det befinner sig. GPSen är väldigt exakt. Om jag zoomar in på Västerås där jag befinner mig, så visar han inte bara i vilket hus jag bor här, utan han hittar även på vart i huset min lägenhet befinner sig.
Så att en oerhört exakt GPS-signal. Och även här kan man få rapport av datamängden, kan man se per SIM-kort hur mycket man gjort av med, och man kan ju själv sätta upp gränser för när det här ska nollställas. Det finns även en app att ladda ner till telefonen för lite grundläggande funktioner, till exempel om man vill behöver starta om routern eller få lite information om den är uppkopplad eller inte. Så sammantaget ett väldigt bra system med massor av möjligheter och massor med möjligheter om man skulle vilja bygga vidare med andra externa funktioner. Man kan självklart även komma åt hela det här vanliga gränssnittet på distans. Och enklast är att man går in här i RMS-systemet och så klickar man på Web User Interface. Och då genereras en länk som är giltig i den tid man själv sätter upp, och sen upphör den att gälla eller tar man bort den manuellt. Och det innebär ju att det är bara när du har tillgång till den här länken som du kan logga in i systemet och komma åt alla inställningar. Så att även säkerheten känns väl tillgodosedd. Så sammanfattningsvis, jag tycker det ser ut att vara en väldigt välbyggd router med bra funktionalitet och prestanda ser hoppfullt ut. Om vi jämför vad vi fick, Telia hade vi på iPhone 5932 och med routerns egna antenner 4615. Men det som är positivt är att när jag kopplar in den riktiga antennen så hoppar upp till 7150, vilket är ett fantastiskt bra resultat måste jag säga, med tanke på att det är en router som även sköter alla funktioner som en router ska sköta. Tittar vi sen på Telenor så fick jag ett väldigt högt resultat på iPhone 8232. Routern 4421 med egna antenner, men även här så hoppar det upp rejält med den externa antennen till 7730. Så att prestandamässigt ser det hoppfullt ut. Jag kommer naturligtvis återkomma senare med erfarenheten när jag är ute och åker med bilen. Så se till att ni prenumererar på kanalen och klickar på den lilla klockan så ni får en notering när det kommer nya videos, både om router men naturligtvis allt annat kring husbilen och de resor jag åker på. Ta hand om er och så ser vi alla fram emot våren nu.